Ja, hej och välkomna till Krigan Oben. Ta en titt på Fat Chicken! Oj, vad högt det där var. Men okej, vi kör på det. Ja, den här gången så är det återigen ett spel som jag har vunnit ifrån Paradise DK. Om ni inte har checkat ut hans kanal än så gå och gör det på en gång. Subba och hela den biten på en gång på Paradise DK där och gå och försök vinna hans spel där som han delar ut och titta på hans andra videos här också. Så ska vi se, men nu ska jag testa Fat Chicken i alla fall. Eller testa, jag har ju redan kört lite grann. Hej, mitt namn är Barry Gravy, såsen Grövensson, såsson. Okej. Titta där, Paradise DK spelar Boss Constructor, står det där. Men jag vet inte om ni ser det. Jo, nu ska vi se här. Ha, vad hände? Där, andra skiftet. Jag har gjort första skiftet. Nu ska vi se här. Nu ska vi se här. Vi added the chicken coop. En andra chicken coop. Nu ska vi se. Aha, där är den. Ja, okej. Okay. Där, okej. Okay. Okej, okay, den andra kommer inte komma igång en på ett tag. Okej. Okay. Det är samma bana som bana nummer ett, säger jag. Det är bara att de har lagt till en bana till här. Okej. Okay. Remember. Okej. Okay. Construct. Undrar jag om de klarar av att skjuta på bägge där. Där. Nu ska vi se. 95. Vi gör precis som vi gjorde på första banan. 55. Och så matar vi med någonting med korn här. Nu ska vi se, den skulle inte komma igång än på ett tag. Då ska vi se vad tryckte man sen då. Start kanske, start wave. Öka farten, 4 var det som var max, ja. Oops. Okej, okay. Den sa att den inte skulle komma igång än på ett par gånger. Fattar inte. Varför dör de där men inte de där för? Jag är inte riktigt säker på vad det som händer. Okej, okay, jag förstod inte riktigt vad som hände med dem där nere. Får de i sig för mycket käk eller vad är frågan om? Ja, vi tar replay och ser vad som händer.
Ja, nu har jag lagt till den andra. Ja, jag bygger en sån där. Det mådde de ju bra av. Och de mådde bra av den där. Och de mådde bra av ett... Nu ska vi se vad den där de inte mådde så bra av. Jag förstår inte varför de blir utomjordingar här nere för, eller vad för någonting. Öka farten. Eller dör de av törst här? Är det det de gör? Jag tror det är det de gör. Jag tror de dör av törst, de rackarna. Jag tror att det är det handlar om. Jag måste alltså lägga till ett vattentorn alltså. Det sa de ju ingenting om. Aha, nu är jag med. Nu ska vi se, nu är jag med. Nu ska vi se om det stämmer. Okej. Ja, det är det som stämmer. Det är vattentornet där, okej. Det är vattenbrist i frågan om här. Jag har längre räckvidd. Säljer den där efter den. Nu då. Nu har det varit om fetare. Ah, men nu är jag med. Nu är jag med. Se om jag får ihop det där då. Ah, inte riktigt, men nästan. Ah, nu är jag med. Okej, nu är jag med. En stjärna, men det var ju helt okej. Nu är jag med. Nu är krigen Ove med här. Ja, ah, förresten. Ah, okej, det är där man gör allt vin i USA. Ja, tack för att ni tittade på krigen Ove. Tog sig en titt på... Fett chicken, och kom ihåg som jag sa, ta en titt på Paradise DK's kanal där, så hoppas vi ses mer i framtiden. Ha det gött så länge, hoppas ni vill se mer, hej hej!